Det är en flaska som ni ser, som man drar ut den och sen så ska det bli isbollar. Och det här ser jag så mycket fram emot. Det gör ont. Gör du åt rätt håll då? Ja, det gör jag. Och sen ska man bara dra. Oh, nu. Fan, vad svårt det är. Kommer den inte ut då? Jag är helt svettig. Oh, vilka fina små bollar.